är socionom och arbetar som utredare i sociala arbetsmarknadsförvaltningen här i Sundbybergs stad. Till exempel så jobbar jag med hur vi i staden kan förbättra vår samverkan kring barn och unga som behöver öka sin närvaro i skolan. Vi är bra på att samverka. Vi är bra på att skickliggöra varandra. Andan i huset är fantastisk. Så att jag älskar verkligen att arbeta i Sundbybergs stad. Jag har det övergripande ansvaret för genomförandet från färdig förstudie till färdig anläggning. Jag jobbar i nära samarbete med konsulter, byggherrar, politiken och medborgarna. Och det är väldigt givande och jag känner att jag får en utveckling på arbetet dagligen. Jag jobbar som atelierista och det innebär att jag jobbar på förskola med olika uttryckssätt som målande, som lera, som dans, som teater. Jag är mycket stolt över att jobba i en förskola som jobbar giftfri. Vi har ett mål i staden att alla förskolor ska vara giftfria och ha giftfria miljöer. Till exempel i valet material. Vi väljer materialer och leksaker i trä till exempel istället för att köpa så mycket plast. En ganska konkret exempel. Som ny medarbetare i Sundbyberg så vill vi att du ska komma med nya ögon, med nya tankar, innovativa idéer och hjälpa till i utvecklingen. Och utifrån devisen Sundbyberg växer med dig så är du varmt välkommen att jobba i Sundbybergs stad där alla förutsättningar finns att vara med och växa och utvecklas.